Sådär, hej och välkomna till den här videon där jag tänker lösa det nationella provet i matematik 4 som skrevs 2014. Och i den här delen så löser jag delprov D. Så ni som har missat när jag har löst delprov B och C så tipsar jag att kika på dem först så det kommer i rätt ordning. Och den här delprov D som vi ska lösa idag, den får man ha tillgång till digitala hjälpmedel. Så jag kommer visa då med hjälp av GeoGebra när det är lämpligt att använda. Jag kanske ska trycka upp den här och städa upp lite, kommer jag på. Det kunde jag ha gjort innan, men då lär ni er hur man raderar en rad i GeoGebra. Ska man inte underskatta. Så, back to biz. Så då kör vi igång. Och som jag brukar säga, jag uppskattar om ni visar att ni gillar det jag gör. Om ni gillar det jag gör, såklart. Och har användning av det så får ni gärna likea videon och subscriba så ni inte missar framtida klipp. Så vi kör igång direkt. Hur många grader är 1,4 radianer? Ja, det finns en ganska enkel övergång från radianer till grader. Man multiplicerar nämligen med 180 genom pi. Och drar vi det där på räknaren så får vi cirka 80. Ska man gå från grader till radianer så switchar ni bara på de här. Då multiplicerar ni gradantalet med pi genom 180. Så den är ganska bra att kunna utantill. Det är ingenting som finns med på något formelblad. Men det är mitt tips. Vi kör på. Uppgift 23. Tidvatten är ett fenomen som uppstår på grund av månens dragningskraft på havsvattnet. Under ett dygn uppstår det både ebb, lågvatten och flod, högvatten. De största skillnaderna mellan ebb och flod på jorden finns vid Newfoundland på Kanadas ostkust. Enligt en förenklad modell kan vattennivån under ett visst dygn vid Newfoundland beskrivas med följande funktioner. Y är lika med 8 plus 8 cos 0,52x. Där y är vattnets höjdmeter jämfört med lägsta vattennivån och x antal timmar efter klockan 3. Nu är det så att i regel såna här verklighetsanknutna uppgifter så är det alltid i radianer vi jobbar med. Så jag skriver det. Tänk på det på provet. Om inget annat sägs. Radianer. När vi pratar om trigonometriska funktioner. Det är radianer som gäller. Om inget annat sägs. Hur som helst. A-uppgiften här då för 1 e-poäng. Bestäm höjdskillnaden mellan högsta och lägsta vattennivån enligt modellen ovan. Ja, titta här. Det är ganska enkelt. Det här paketet, cos 0,52x. Ni vet att cos, oavsett vad det är för vinkel, kan max bli plus 1. Ja, nu ser jag ju inte här. Gör så här. Det här paketet kan max bli plus 1 och minst bli minus 1. Beroende på vad x är såklart. Men kan bara pendla däremellan. Tänk på enhetscirkeln. Vilket innebär att y då, funktionsvärdet här, kan ju maximalt bli då 8 plus 8 gånger 1. När det är som störst då. Vilket blir 8 plus 8. Så y max, om vi kallar det för det, är ju lika med 16. Och det minsta värdet det kan anta är ju då när cos 0,52x blir lika med minus 1. Då får vi 8 gånger minus 1 som är minus 8. Då får vi 8 minus 8 som är 0. Så y min, det minsta värdet på funktionen, är då 0. Och bestäm höjdskillnaden mellan det högsta och det lägsta. Och det har vi skillnaden här emellan är 16 meter. Så då har ni svaret på A-uppgiften. B-uppgiften då. Utgå från modellen ovan och bestämmer vilken hastighet vattnets höjd ändras då klockan är 13.00. Ja, hur höjden ändras med tiden, det är en förändringshastighet. Vår funktion här beskriver ju inte en förändringshastighet. Den beskriver in med tid, ut kommer en höjd. Men deriverar vi den här funktionen så kommer derivatan att få enheten då meter per, vad är det, tiden mäts i timmar, meter per timme. Eftersom om ni undrar vad derivatan får för enhet så tar ni alltid enheten på funktionen här, enheten på y, och ni mäter y är delat på enheten vad ni mäter x i. Så får ni reda på vad derivatan kommer beskriva.
Och det är den här förändringshastigheten. Så att vi vill först få en funktion som beskriver förändringshastigheten. Och det är y prim. Och då deriverar vi den här. Konstanten försvinner. Här ska vi multiplicera med inre derivatan. Och inre derivatan är 0,52. Alltså derivatan av 0,52x. Och nu har jag redan gjort det. Så tar jag 0,52 gånger 8 så får jag, tjuvkika, minus 4,16. Och cosinus blir minus minus sinus, så skulle jag inte haft det, men eftersom cosinus blir minus sinus och så har vi plus framför, plus minus blir minus, det är därför jag har ett minustecken där. Så cos blir minus sin, därav minustecknet framför, och här inuti ändrar ni aldrig vad ni nu har för uttryck här, ändrar aldrig det. Oavsett vid derivata eller om man ska hitta primitiv funktion. Okej, så vill vi bestämma förändringshastigheten när klockan är 13. Ja, men då får vi se, vad var x nu? Jo, x är antal timmar efter klockan 3. När klockan är 13 så är det ju 10 timmar, 10 plus 3 är 13, efter klockan 3. Så vi vill beräkna y' av 10, vilket kommer motsvara då klockan 13. Då pluggar vi in detta här nu då. På en räknare som är inställt på radianer så ska den spotta ut cirka 3,7. Nu är det viktigt med enhet här. Enheten för derivatan i det här fallet, ja, eftersom originalfunktionen hade enheterna meter på y och timmar på x, så blir det meter delat på timmar som blir förändringshastigheten. Meter per timme med andra ord. Så där får ni ett e-poäng och ett c-poäng om ni har löst det. Vi fortsätter. I figuren nedan visas ett skuggat område som begränsas av kurvan. Y är lika med roten ur 4x minus x kvadrat och linjen x är lika med 3 samt x-axeln. När det skuggade området roteras runt x-axeln bildas en rotationskropp. Beräkna rotationskroppens volym och svara med minst 3 värdesiffror. Ja, rotation kring x-axeln är ganska enkelt. Man kan ju tänka sig att höjden här, när vi roterar den här runt, om jag skulle våga mig på att rita vad man får för figur, så får vi ju någon slags, men om man tar en punkt och roterar den runt så blir det en cirkel, och radien i den cirkeln är ju helt enkelt funktionens värde, det vill säga höjden här, det är ju funktionens värde. Så tar vi funktionen i kvadrat. Ska visa här. Om vi tar funktionen i kvadrat. Nu härleder jag det här med rotationsvolym. Men det är ju bara trevligt, så får ni se om jag hänger med. Om vi tar funktionen i kvadrat. Vad är funktionen? Jo, den är roten ur 4x minus x i kvadrat. Det beskriver ju höjden här. Om vi kvadrerar den så är det samma sak som heter radien i kvadrat. Radien i kvadrat. Om vi sedan multiplicerar med pi. Då får vi ju arean av den här cirkeln. Så r kvadrat gånger pi. Nu har vi arean av den här cirkeln jag har ritat. Om vi multiplicerar den med en liten bredd så får vi en liten volym. En infinitesimalt liten bredd kallar vi dx. Så tänker jag här nu. Här har vi en liten bredd dx. Vilket gör att om det här var cirkels area multiplicerat med en liten höjd eller bredd, då får vi ju volymen av en liten brödskiva så här. Så, och så likadant. Sådär, det är inte så lätt att rita detta. Och sen då, så vill vi summera alla de här små brödskivorna, och det är ju det som integraltecknet står för, summa. Summera dem från 0 till 3. Så där har ni det. Då har ni härledningen av rotation kring x-axeln också. Så vi har här egentligen en basarea gånger en liten bredd. Gånger en liten bredd. Basarea gånger en liten bredd ger en liten skiva. Summera alla de skivorna från 0 till 3. Så får vi den här volymen. Då kör vi. Nu får det vara nog snackat. Det som vi ser här är att upphöjt med 2 och roten är att ta ut varandra. Annars hade det varit lite jobbigt att lösa den här uppgiften.
kom ihåg att vi har då blir parentes på det uttrycket gånger pi. Jag kommer lyfta ut pi här nu. För konstanter kan man sätta utanför integralen. Så att vi sätter den utanför och så beräknar vi då primitiv funktion. Nu löser vi integralen precis som vanligt. Primitiv funktion till det här inne blir då 4x, höj upp exponenten med plus 1, dela på nya exponenten. Gör likadant här, plus 1 på exponenten, dela med nya exponenten. Och från 0 till 3 är lika med, får inte glömma pi, jag lyckas alltid glömma pi. 4 genom 2, det blir ju bara 2, va? Och sen så tar vi och stoppar in här då. 2 gånger. Sen har ni, det här går likväl bra att göra i GeoGebra också. Inga som helst problem om man tycker det är jobbigt med primitiv funktion. Men nu tyckte jag att den var så lätt så att jag kör den här. Men då har vi 2 gånger. Nu ska vi se så att vi gör rätt här. Vi ska stoppa in den övre gränsen i den primitiva. Det är 3an här. Så 2 gånger 3 i kvadrat. Minus 3 kubik genom 3. Stoppa in 3an här. Och sen då minus egentligen när vi stoppar in 0. Men när vi stoppar in 0 här så kommer ju den undre gränsen. Det blir ju bara 0. 0 i kvadrat och 0 upphöjt med 3, det blir 0. Så där. Och vad får vi här nu då? 3 gånger 3 är 9. 9 gånger 2 är 18. Minus, här blir det ju totalt, kan ta bort en av dem där uppe, 3 på 1 med 2 är 9. 18 minus 9 är ju 9. Och så gånger pi som var framför. Aria enheter. Man kan ju skriva det här på räknaren och se vad det blir, men det här är ju exakt så jag stannar faktiskt där. Så 9 pi aria enheter. Så cirka 9 gånger 3, 27 aria enheter någonstans där. Då har vi 25an. Bestäm samtliga rötter till ekvationen x upphöjt med 3 minus 8x är lika med 7,6. Ja, nu skulle det kunna vara så att det är komplexa rötter och sådär om man har haft lite otur. Men vi kan ju bara testa rätt in i GeoGebra så vi kan lösa den här via ett digitalt hjälpmedel. X upphöjt med 3, vi ska bläddra bland mina lappar här. Vi går in i GeoGebra. Så här ser det ut. Öppna kassfönstret om inte det är öppet. Det tittar ni på de tre prickarna. Nu står det inte kass här eftersom att jag redan har öppnat det. Här har vi det. Det är det som symboliseras med det här x-et. Här kan vi bara... Oj. Här kan vi bara skriva in ekvationen. X upphöjt med 3. Och använder ni GeoGebra så måste ni motivera precis hur ni har gått tillväga på de nationella proven. Så nu har jag sagt det. Så då får ni skriva att jag öppnat kassfunktionen, jag skrev in ekvationen och så får ni skriva vilken det var. Och sen så tryckte jag på x är lika med och så får vi ut våra svar här. Och man ska svara med 3 värdesiffror. Vad är 3 värdesiffror? Ja, 2an här kommer vara en värdesiffra, så det är 1, 2, 3. Så 2,09 minus 2,09. Här har vi då 13, blir ju 3 värdesiffror för 1an räknas. Så minus 1,13 och här avrundar vi till 3,22 så har vi 3 värdesiffror på alla då. Jag kan skriva in dem om vi vill. Men som sagt, ni måste motivera hur ni har gått tillväga. Och nu ser ni att vi fick samtliga rötter här ju. Eftersom det skulle vara 3. Nej, det stod det inte, men det kan ju inte vara mer än 3 rötter till en tredje grad. Så vi vet att vi har hittat alla. Så inga komplexa. 3,22. Sådär. Nu tar vi 26an också. En trevlig uppgift. En vattentank som innehåller 18 500 liter töms med hastigheten V av T liter per minut. Där V av T är lika med 890 minus 12 T och T är tiden i minuter från tömningens början. Hur många liter rinner ut ur tanken de första 15 minuterna? Så det här är en förändringshastighet. Om jag bara gör en liten fulskiss här. Och... så det är en linjär funktion. Vi kan bara göra något skiss. Hur som helst.
här har vi ju liter per minut. Eller hur? V är liter per minut. Och här har vi då minuter på x-axeln. Och så frågar vi, hur många liter rinner ut ur tanken under de första 15 minuterna? Jo, det vi behöver göra här nu, det är att inse en sak. Om vi tar en integral och räknar ut arean här under, vad får den arean för enhet? Jo, den får enhet, det vi mäter enheten på x-axeln, minuter på sätt, enheten på y-axeln, så minut gånger liter per minut. Minuterna stryks och kvar har vi liter. Med andra ord, arean under den här funktionen som vi har här kommer motsvara hur mycket som har runnit ut. Viktigt att förstå sig på det. Och hur räknar vi ut arean enklast? Ja, vi kan använda en integral. Så en integral från 0 till 15, va? Så har vi vår integrand. Funktionen vi integrerar över här. 290 minus 12t. dt, eftersom att det är t som är variabeln här. Och då kommer vi få ut volymen som har läckt ut. Då kör vi återigen, det här kan man göra via att GeoGebra exempelvis, men jag tycker att det här är så pass enkla integraler så att vi kör på. Primitiv funktion först, lägg på ett t där på konstanten. Här öka exponenten med 1, dela med nya exponenten, skriv upp gränsen här, in med den övre gränsen minus den under gränsen, så gånger 15 minus 12 gånger 15 i kvadrat genom 2. Och sen så ska vi ta då minus, så det här, hela det paketet var ju över gränsen, minus under gränsen, men när vi stoppar in 0 i t här så kommer det bara bli 0, så jag skriver bara minus 0, så det räcker att räkna ut det här första, och det har jag gjort. För att tjuvkika lite grann, då får man 12 000 liter som också är rätt svar. Men viktigt att inse att varför integralen här, arean under, får den enheten som den får och att det är det som vi söker. Går vi till 27an här då. Anna har fått i uppgift att lösa följande problem. En behållare har formen av en rät cirkulär kon, se figur. Vatten rinner in i behållaren med hastigheten 15 liter per minut. Med vilken hastighet ökar vattennivåns höjd då den är 3 decimeter? Anna kommer fram till sambandet att volymen är lika med 0,64 gånger höjden upphöjt med 3, där V är volymen i liter och H är vattennivåns höjd i decimeter. Sedan vet hon inte hur hon ska fortsätta. Hjälp Anna att fullfölja lösningen. Okej, vad var frågan nu då? Med vilken hastighet ökar vattennivåns höjd då den är 3 decimeter? Det här är en klassisk uppgift som handlar om kedjeregeln. Inte så svårt. Man ställer upp lite grann det man känner till först och främst. Vi vet ju att vatten rinner in i behållaren med 15 liter per minut. Så vi vet hur volymen förändras med tiden. Vi känner till dvdt. Det är en konstant. Den är 15 liter per minut. Vi söker vi med vilken hastighet ökar vattennivåns höjd. Så vi undrar hur höjden ändras med tiden. Och om vi skriver upp så här, dhdt nu. Dhdt, det är det vi söker. På något sätt så ska vi utnyttja dvdt. Och sen får man bara lista ut, vad är det vi måste multiplicera dvdt med för att få ut dhdt. Så vi vill ha en funktion här, hur höjden varierar med tiden. Jo, tiden har vi ju redan här nere, eller dt har vi i nämnaren, så vi behöver inga mer t. Däremot så har vi ett v här uppe som vi inte vill ha med i vänsterledet, det måste vi ta bort. Och sen så har vi ju inget h i täljan som vi har i vänsterledet, så det måste vi ha. Så om vi gångar med hur höjden varierar med volymen här, så ser ni att dv-na stryker varandra och kvar får vi dh dt. Och den här vet vi ju är ju konstant 15. Så hur går man tillväga då? Jo, vi vill derivera höjden med hänseende på volymen. Och då har vi en funktion här. För det betyder ju derivatan av höjden med hänseende på volymen.
Nu har vi volym. Här nere, om vi skulle derivera den här rakt upp och ner, så får vi ju dv dh. Och det är inte dv dh vi vill ha. Men skulle vi lösa ut h här nere, då får vi någon sån här tredje roten ur historia, vilket vi vill undvika. Så vi löser ut dv dh, eller löser ut, vi räknar ut hur volymen varierar med höjden. Och sen ska jag visa hur vi kan switcha plats på de här, vilket är väldigt lätt. Okej, vi deriverar v med hänseende på variabeln h. Enkelt. Fram med exponenten framför. Vad blir det nu då? Vad har jag skrivit det? Jag måste tjuvkika vad det blir. Alltså jag vet ju, vi måste ju när vi deriverar här så tar vi 3 gånger 0,64. Där har vi det. Och multiplicerar man 3 med 0,64 så får vi 1,92. Om nian vill komma, där kom den. 1,92 h och så minus 1 på exponenten. Jag har bara deriverat v med hänseende på h. Inget konstigt. Nu så var det ju inte dv dh vi ville ha. Vi ville ha dh dv här. Så det vi gör här nu för att switcha plats på de här, det är ju enkelt. Invertera dem. Eller ta ett genom. Ett genom båda led. Och tar man ett genom ett bråktal så inverterar man det så att man byter plats på de här. Så då får vi dh dv. Vilken tur. Det är det vi vill ha. Och så måste vi ta ett genom det här ledet också. Så, där har vi en legit operation. Nu skriver vi om vår funktion igen. Dh dt, höjden ändras med hänseende på tiden, är lika med. Dv dt, hur volymen förändras med tiden, är konstant. Gånger då dh dv som vi nu har ett uttryck för. Så hur höjden ändras med tiden beror på höjden självt. Och nu då vill vi veta hur förändras höjden med tiden när höjden är 3 decimeter. Ja, beräkna dh dt av 3 då. Och så blir det då 15 gånger 1 genom 1,92 gånger 3 i kvadrat. Och då får vi 0,87, och enheten är viktig här. Höjden mättes ju decimeter och tiden i minuter. Så blir det ju, vi delar ju h med t, så blir det ju, enheten blir decimeter per minut. Det blir lite kluddigt där, men då har ni rätt svar i alla fall. Vi fortsätter ner här. Jag behöver den här, kommer jag på. Visa hur Anna kan ha gjort för att komma fram till sambandet V är lika med 0,64H. All right. Då får vi titta lite grann på den här figuren då. Då har vi ju, det kan vara bra att rita den här lilla. Här har vi en liten triangel, kan ni tänka er. En rätvinklig triangel. Så hur varierar, och så har vi ju H här då, va? Höjden. Som är, vad ska man säga, vattendjupet nästan. Hur räknar man ut en volym av en kon som det här är? Jo, det är ju basarean gånger höjden genom 3. Och basarean, jo men det är ju den här radien här då va, i kvadrat. Gånger pi, så får vi arean av den här cirkeln här uppe. Gånger höjden genom 3. Och då ser ni här nu helt plötsligt att vi har lite för många variabler. För volymen ska bero på h endast. Men vi har ett r här inne. Så nu måste vi på något sätt kolla ett samband mellan h och r här. Och ett samband som vi kan göra är ett... vi har ju en vinkel här så vi kan ju jobba lite grann... vi ska se. Så här har jag gjort. Jag döpt den här till x. Kommer strax få se varför. Och sen så har jag ställt upp följande här nu. Att se om det är omständigt eller om man hade kunnat göra ett enklare sätt. Ja, man hade ju kunnat göra det här
på ett enklare sätt. Om vi skiter i att jag sa det där. Jag menar, tangens 38 är ju lika med motstående katet genom närliggande katet. Jag tittar på den här lilla triangeln här inne. För att vi vill ju uttrycka R i H. Och det har vi ju nästan fixat här nu. Så multiplicerar med H i båda led så får vi att H gånger tangens 38 är lika med R. Och nu då? Nu kan jag ersätta det här med R. Och får vi volymen till då? Och då blir det ju H gånger tangens 38. Allt detta är kvadrat. Gånger pi gånger H genom 3. Jag fortsätter här nu. Bort med dig. Här då så får vi ju kvadrera både H och tangens 38. Så vi får ju H i kvadrat. Varför syns inte min kvadrat? H. Vad fasen? H i kvadrat. Gånger tangens. Nu är det något som inte vill som jag vill. Tangens i kvadrat. 38. Gånger pi. Jag kan bläddra ner lite här. Gånger h. Genom 3. Då har vi, ursäkta att det blir kladdigt här, h kvadrat gånger h är ju h upphöjt med 3. Det låter ju lovande. Och sen så får vi då ta tangens 38 för att ta min miniräknare. Nu är det ju grader så nu får man ju switcha tillbaks. Om ni hade radian innan. Det är lite lurigt. Så då tar vi tangens 38. Så kvadrerar vi det. Och så multiplicerar vi samtidigt med pi, va? Eftersom vi har det i täljan. Så, och sen så delar jag svaret med 3. Och då får vi 0,64, vilken tur. Gånger 0,64. Så om ni undrar vad jag gjorde nu, då att jag tog d, multiplicerat med d och sen så delade med 3. Och multiplicera, dela med 3 så fick jag ut 0,64. Och h i kvadrat gånger h, det är ju h upphöjt med 3. Och det var ju detta vi skulle visa att volymen var lika med. Så ganska lång och lite bökig uppgift. Nu till 28. Här ska jag visa hur man kan använda GeoGebra för att väldigt snabbt få de här 2 C-poängen. Ett företag ska bygga en stuga i en backe i Alperna och vill veta backens lutning. Enligt en förenklad modell kan backens form beskrivas med sambandet h av x är lika med 4,1 minus 5 plus 3 e upphöjt med x genom 6 plus e upphöjt med x. Där hx är höjden i kilometer över havet och x är sträckan i kilometer i horisontell riktning. Företaget ska bygga stugan på den del av backen som ligger på höjden 1,4 kilometer över havet. Bestäm vilken lutning backen har där stugan ska byggas. Svara med minst 2 värdesiffror. Ja, lutningen beskrivs ju av derivatan såklart på den här funktionen, hur den lutar. Problemet är att vi vet inte i x-led. Vi ska ju beräkna h' av någonting. Och vad är det här någonting? Jo, vi vet ju att höjden ska vara 1,4. Så vi vill ju veta lutningen här någonstans. Men för att veta lutningen där så behöver vi ju den punktens x-koordinat. Så det vi behöver göra det är ju först och främst att fundera på vilket x-värde har funktionen när själva funktionens värde är 1,4. Och det här blir ju en, så vi byter ut h-höjden med 1,4. Så vi får en ekvation här. Och förslagsvis så löser vi denna enkelt med GeoGebra. Så för vilket värde på x här så får vi ut
höjden 1,4. Och när vi vet det x-värdet så tar vi och stoppar in det i den deriverade funktionen här. Och det kan vi också göra i GeoGebra. Det ska nog inte vara några problem. Nej. Så då kör vi. Och återigen, använder ni GeoGebra så behöver ni ju motivera vad det är ni gör såklart hela tiden. Bra, vi börjar med den här ekvationen då. Nu ser inte ni den, men jag har den på mina papper. Så det är 1,4 och lika med 2,1 minus. Och nu är det ett bråk med lite jobbigt helg att nämna. Så sätt en parentes för att skriva hela täljan för sig. Nu är det viktigt här, 3e. Ni behöver använda det här fönstret här nere. Ser ni inte det så tryck upp det här. För att när jag skrev e på tangentbordet så förstod inte jag GeoGebra. Så tydligen så är det viktigt med... Kopiera här. Jag vet inte vad som händer. 3e. Då måste ni trycka på e här nere. Upphöjt med x. Jag tror det är så. Det låter konstigt. Men skriver ni bara e på tangentbordet så verkar det... Jag fick inte det att funka i alla fall. Så har vi 6 plus e upphöjt med x. Om ni undrar hur jag är upphöjt med sånt, det finns ju också här nere, men då kan ni bara göra den här hatten på tangentbordet. Det ser ut som en vad ska man säga, upp- och nervänt v. Och sen så skriver ni värden efter när jag tryckt in det. Och då får ni hålla in shift och sen trycka på hatten och sen när ni skriver så får ni upphöjt med. Här har vi den, va? Tryck på x är ungefär lika med. Vi kör numerisk lösning. Det gjorde vi inte alls. Vad har vi gjort nu för fel? Testa igen. 1,4. Jag löste ju den innan. Det är lika med 4,1 minus parentes 5 plus 3 gånger e upphöjt med x delat på 6 plus e upphöjt med x. Det här ska gå. Kopiera den, säkert skull. Klarar den inte numerisk lösning? Jo, det var märkligt. Okej. 3,62. Vi går tillbaka till vår uppgift här. 3,62. Svaret på när vi har höjd 1,4 är i x-led 3,62 kilometer. Var det, va? Så där har vi 3,62. Så vi vill bara veta, vad lutar det där? Ja, då är det h' av 3,62. 3,62. Kan vi lösa det i GeoGebra? Det kan vi. Så vi behöver inte derivera för hand. Om vi döper funktionen till f av x. Är lika med, så hade vi den där, va? Oj, det var ju hela ekvationen. Jag tar bort. Där. Ska vi se här om vi tycker att det liknar den vi, som fanns i boken. Och det ser väl ut som det. Så har vi vår funktion. Nu skriver vi bara f och prim har ni här nere. Där har ni den. Så det blir rätt. Eller är det den? Nej, det såg inte rätt ut. Så. F prim av, hade vi, 3,62. Där har ni den. Så räknar GeoGebra ut detta. Ni har ju redan definierat funktionen f av x. Och sen så fixar GeoGebra att derivera och stoppa in värdet åter.
återigen, ni måste säga hur ni har gjort på nationella prov, för att, men ni får använda alla sådana här digitala hjälpmedel. Och då tycker jag man ska göra det. Så minus 0,26 i lutning. Minus 0,26. Har ni det? 2 C-poäng. Då så, vi har 2 uppgifter kvar. Håll ut, håll ut, håll ut. En trigonometrisk kurva har en maximipunkt i 2pi genom 3,5 och en minimipunkt i 5pi genom 3,1. Kurvan har inga extrempunkter mellan dessa två punkter. Bestäm en ekvation för kurvan. Det är riktigt juicy, men en rolig uppgift. Här är du smart och skissar detta. Då ska vi se här. 2pi genom 3,5. Ni vet, vi kan ju börja med att skriva så här. Vad vet vi om en trigonometrisk funktion? Ja, för det första så kan vi göra det till en kosinus eller en sinuskurva, men gör den till en sinfunktion. Då vet ni att det här är det generella skrivsättet. A sin. Om ni inte har kollat mina genomgångar om detta, så gör det, så kommer ni förstå. Så här kan man generellt skriva en sinusfunktion då, där A är amplituden, K är en koefficient som påverkar perioden, V är förskjutning i X-led och C är förskjutning i Y-led. Eller den här, det är ju ingen symmetrilinje, men den linjen som funktionen cirklar kring, eller inte cirklar, men svänger kring. Okej, om vi ritar ut de här punkterna så lovar jag att vi sakta men säkert kommer att kunna lista ut ett och annat. Så jag försöker rita här lite snyggt. Så den här punkten då, vi låtsas att det är den första. Kom ihåg att det är, eftersom det är pi här, så är det tydligt att det är radianer vi pratar om. Då har vi den. Då har vi nästa. Det var inga extrempunkter emellan, så vi vet att det ser ut så här. Då kan vi ju börja och analysera här vad vi känner till. Jo, avståndet mellan en max och en minpunkt, det är ju en halv period, eftersom att från en maxpunkt till en annan maxpunkt så har vi en hel period. Så att det här motsvarar en halv period från den punkten till den punkten i x-led här. Så en halv period motsvarar avståndet här emellan. Och vad är avståndet här emellan? Ja, det är ju från 2pi tredjedelar till 5pi tredjedelar, så är det ju 3pi tredjedelar. Antar jag att det räcker för mig att säga 3pi tredjedelar. Eller bara pi då, för vi kan stryka dem. Det är avståndet här mellan, det motsvarar en halv period. Ja, men vänta nu, en halv period. Gud. Det motsvarar en halv period. Så ska det se ut. En halv period motsvarar 3pi genom 3. Eller bara pi då, eftersom vi kan förkorta 3:orna här. Och p då får vi genom att multiplicera med 2 i båda leden. Så perioden är 2pi. Det är 360 grader det motsvarar. Så vi vet perioden. Okej, varför är det bra att veta? Ska vi fortsätta? Jag fortsätter här borta till vänster. Perioden och det här k:et här uppe har ett samband som ser ut som följande. Nämligen att perioden är lika med alltid 2pi då genom k. Och då kan vi lista ut att k måste vara 1 eftersom perioden skulle vara 2pi. Så k är 1. Kan vi börja fylla i här uppe. Vi vet k. Okej, det är nice. Sen kan vi väl börja med att hitta den här linjen som perioden kretsar kring. Om vi tittar i y-led här nu, så måste ju den linjen ligga mellan de här punkternas y-koordinater. Så vad är mitt emellan på dem? Ja, man kan bara ta addera dem och dela på 2, så får man vad som är mitt emellan. 3. Så den här linjen är lika med 3.
eller y är lika med 3 kan man skriva en sån linje som bara går rätt upp och ner så. Och det är också förskjutningen. Den här, normalt sett, om man bara skriver sinus x på räknaren så kommer den kretsa kring x-axeln som är y lika med 0. Och förskjuter man funktionen upp och ner så är det ju samma sak som att förskjuta den här linjen som funktionen kretsar kring. Så det här är ju lika med 3, det måste vara vår förskjutning i y-led som är det här c-värdet. Så det c-värdet i en trigonometrisk funktion med sin och kos, det är alltid den här linjen som man kretsar kring. Amplituden, kan vi lista ut den? Ja, det är ju från den här linjen som den kretsar kring upp dit, avståndet här emellan, till extrempunkten ifrån den här, jag brukar kalla det för symmetrilinjen, men det är ingen symmetrilinje. Hur långt är det där? Jo, från 3 till 5 så är det ju 2, va? Så amplituden måste vara 2. Sakta men säkert så benar vi igenom det här. Nu har vi bara en sak kvar, det är V, och det är den som kan vara lite klurig. Men jag vill skriva upp det här nu, hur det ser ut so far. Vi vet att den ser ut så här. 2 sin K1, så jag skiter i det. X plus V plus 3. Finns det olika sätt att lösa ut det här V på? Man kan lista ut genom att se vad extrempunkten hade varit för en vanlig sinusfunktion om man inte hade förskjutit den, och kunnat lista ut hur mycket den måste vara förskjuten till höger eller vänster x-led för att extrempunkterna ska hamna där de hamnar. Lite komplicerat, men det går. Men jag tänker istället passa på att göra så här. Jag plockar en x-koordinat och en tillhörande y-koordinat och stoppar in i funktionen som jag vet ligger på funktionen. Då tar jag ju såklart någon av de här punkterna och ser vilken jag tog i... Jag tog den här minpunkten, så stoppar vi in den. X-koordinat 5, P genom 3, y-koordinat 1. In med den här, då ser ni att vi får bara en okänd variabel. Och där har vi x-koordinat 5, P genom 3, plus V, plus 3. Den här då löser vi. Hur löser vi den? Jo, vi gör som så här. Vi flyttar över trean. Vi kör den här manuellt nu. 1 minus 3, det är minus 2. 2 sin bla bla bla. Delar bort 2an framför sin här. Då får vi ju minus 1. Det är lika med sin 5pi genom 3 plus v. Och sen finns det ju bara en vinkel som genererar ett sinusvärde. Tänk enhetscirkeln nu. Här nere har ni minus 1 på y-koordinaten. Det är 270 grader. Och 270 grader i radianer. Ja, ni får fundera lite grann. Men det blir 1,5 pi eller 3/2 pi. Så när vi tar invers här nu. Jag skriver bara att vi får ut det på den här sidan istället. Snyggare. Tar vi invers på minus 1 så kommer vi få ut att det motsvarar 3 genom 2 pi. Plus perioden här nu då. 2 pi n. Det finns ju två lösningar på pi. Man kan ta 180 minus den här också. Men vi ska se här. Eller gjorde jag detta i GeoGebra, tror jag? Nej. Nej, det här stämmer. Vi kör vidare här. Men vi tar bara den här första lösningen på sinus, för den stämmer. 3 genom 2 pi, flytta över den här. Minus 5 pi genom 3 plus 2 pi n. Får vi ut här. Det räcker att vi får någon möjlig lösning, en förskjutning. För grejen är att det finns oändligt många lösningar. Det finns oändligt många sätt vi kan förskjuta den här på så att den blir samma funktion så att säga. Det är därför det finns massa olika lösningar. Därför tar jag bara en. Normalt sett när ni löser trigonometriska funktioner med sinus så får ni två lösningar. Däremot så finns det bara en distinkt lösning för att y-koordinaten ska vara minus 1. Det är just här nere. Men den är periodisk. 2 pi n här. Men jag måste räkna ut
3 genom 2 pi minus 5 pi genom 3. Genom att förlänga det här bråket med 3 och det här med 2. Vad får vi då? Då får vi 3 gånger 3, det är 9 pi genom 6 minus 10 pi genom 6. Det blir ju bara minus pi genom 6. Hoppas att ni hängde med där. Efter förlängning då. Plus 2 pi 1. Men vi kan bara plocka den här lösningen. Så, nu har vi V. Då fyller vi. Jag har knappt någon plats kvar. Slutgiltiga svaret, f av x är lika med 2 sinus x minus pi genom 6 plus 3. Här har ni det. Det där ger er 3 friska A-poäng. Inte så svårt egentligen om man ska vara helt ärlig. Trevlig uppgift. Sista här nu då. Nu är det bara att hålla ut. Jakob åker till stugan för att klippa sin rosenhäck. Batteriet i hans sladdlösa häcktrimmer är helt urladdat och behöver laddas upp. Det kan jag tipsa er om. Köp aldrig trimmer med sladd för man kapar den. Jag har gjort det och alla kommer göra det. Det ska vara batteri. Det är jävligt bra. Under den första timmen då batteriet laddas håller sig laddningsströmmen konstant på 1,5 ampere. Enligt en förenklad modell ändras laddningsströmmen därefter med hastigheten dydx lika med minus 0,468 e upphöjt till minus 0,36 gånger x minus 1. Där y är laddningsströmmen i ampere och x är tiden i timmar från det att häcktrimmen började laddas. Batteriet anses fulladdat och laddningsströmmen sjunkit till 0,4 ampere. Bestäm hur lång tid det tar från det att batteriet börjar laddas till det att det är fulladdat. Ja, det här är lite klurigt den här uppgiften. Men det ska vi väl ta och lösa. Då ska vi se. Vi kan väl rita ut lite grejer som vi vet. Funktionen här nu då, y som funktion av x, det är ju, vad står det? X är tiden i timmar, så här har vi timmar. Och y är laddningsströmmen i ampere. Så vi har laddningsströmmen här uppe då. Vad vet vi? Den första timmen är den konstant, så där måste det ha gått en timme. Är ni med på det? Där är den konstant, den här laddningsströmmen. Och den är konstant på 1,5 ampere. Så den där punkten känner vi till. Den är 1, semikolon där för att sära på de här, 1,5. Okej, här vet vi ju derivatan av den här funktionen. Eller hur? Hur y förändras med hänsyn till x. Det är ju derivatan. Det vi frågar här i hela uppgiften, det är ju hur lång tid har det gått när vi är nere på en laddningsström på 0,4, för då är det klart. Vi vill ju ha den tiden här. Så om vi hade haft funktionen y, hur y varierar beroende på h, så hade det ju bara varit att ersätta y med 0,4 och räkna ut för vilket h-värde det gäller. Problemet är bara att vi har inte funktionen y, men vi har dess derivata. Men om vi hittar primitiv funktion till derivatan så får vi funktionen. Så taktiken blir nu, hitta primitiv funktion till den här, så kommer det vara den här funktionen vi ser här. Inom parentes, eller inom citationstecken, för att när vi hittar primitiv funktion så får vi ju en konstant som vi lägger till, plus c. Kan vi lista ut den så måste vi ha, för att lista ut den så måste vi ha en punkt på originalfunktionen. Men det är ju exakt det vi har här. Så att vi kör på den taktiken så får vi hoppas att det blir bra då. Så, primitiv funktion till dy dx, det blir ju bara y det. Och vad blir primitivt till den här? Ja, det är en exponentialfunktion med basen e. Vilket är nice, för det enda vi ska göra då, det är ju att dela med den inre derivatan. Och multiplicerar ni in den här koefficienten så får ni ju minus 0,36x och ni får också plus 0,36 när ni multiplicerar med minus ettan här. Men inre derivatan blir då minus 0,36. Så den primitiva här
är inte så svår. 0,468 e-upphöjt minus 0,36 x minus 1. Och så delar vi med inre derivatan. Det är det enda vi ska göra här nu. Vi har en exponentialfunktion med basen e. Delat på minus 0,36 plus c. Jag skriver om det. Nu har jag tagit de här totalen och delat dem med varandra. Då blir de 1,3, så det blir lite lättare att hantera. Då har vi det här uttrycket. Så det här, vi måste lista ut C för att exakt veta vad det är för funktion som går här. Och då tar vi och sätter in det här x-värdet och det här y-värdet i funktionen. För vi vet ju att den punkten ska ligga på den här funktionen. Och då kommer vi få ett anpassat c-värde helt enkelt, så att det blir vår funktion. Så in med 1,5 är lika med 1,3 e upphöjt till minus 0,36. Och så får vi att x ska vara 1, vilket gör att det här blir ganska lätt att lösa. För det här blir ju 0 och då blir hela exponenten 0 och allt upphöjt med 0 blir 1. Förlåt, allt upphöjt med 0 blir, det ska vara en etta där, det ser alla klart och tydligt. Så då får vi bara 1,3 gånger 1. Över med 1,3 i vänsterledet då, när vi har multiplicerat det med den här ettan. Det är minus 1,3, vilket gör att vi får 0,2 där var. Jag ser så att jag gör rätt. Ja, 0,2 är lika med, och då har vi bara C kvar i högerledet. Så nu vet vi vår funktion här. Skriv om den igen. Y är lika med 1,3 e upphöjt till minus 0,36 x minus 1 plus 0,2. Här har vi vår funktion. Nu är det inte så himla svårt att räkna ut. När har vi y-värde 0,4? Ersätt y med 0,4. Så y, vi vill ju att laddströmmen ska vara 0,4. Men vi vet inte hur många timmar som har tickat. Och då är det den här ekvationen som vi måste lösa. Så va? Den här kan vi läsa i GeoGebra, varför inte? När vi ändå har den. Det behövs inte, det är en ganska enkel ekvation. Men man får se till att man har potensen e upphöjt med minus det här uttrycket helt ensamt. Sen så logaritmerar man båda led med den naturliga logaritmen. Men varför inte spara lite tid och bara lösa den i GeoGebra. Jag skriver in. Då såg den ut så här. 0,4 är lika med. Och komma är punkt i GeoGebra. 1,3 e. Jag trycker på den här för att det inte ska bli fel här nere. E. Upphöjt med. Parentes. Det skulle vara minus 0,36 framför där. Och inuti har vi x minus 1. Om man tar det lugnt och fint här så blir det bra. Höger piltangent så kommer vi ner plus 0,2. Om vi kör en numerisk lösning på det, x är ungefär lika med här. Så ska vi se vad den spottar ut. 6,2 ungefär timmar. Och det är rätt svar. Och återigen, så länge ni skriver exakt vad ni har gjort i GeoGebra, vilka funktioner och hur ni har använt dem, så är det okej att använda det på ett nationellt prov. Så x blev cirka 6,2 timmar, vilket också är rätt då. Så att det svåra med den här uppgiften kanske var att inse att själva funktionen här, hur laddströmmen beror på tiden, är den primitiva funktionen av den här. Det vill säga att det här, dy dx, är ju derivatan till den funktionen vi behöver för att kunna räkna ut till vilket x-värde 0,4 som y-värde tillhör. Och det andra problemet är ju då att okej, det är rätt lätt att hitta primitivt i den här, men vi får ett c också som vi måste ta reda på. Och för att ta reda på den här konstanten i primitiva funktioner som de får, då måste man veta en punkt på den funktionen som tillhör den funktionen. Och vi visste den här punkten, och det var ju lite i det här första skedet av texten som man fick lista ut här, att under den första timmen så var det konstant, och vet vi att det hade gått en timme dit, och det stod att den här
strömmen låg på 1,5 ampere, så vi visste den punkten där. Så jättebra uppgift, ger ett C och 2 A-poäng, vilket jag tycker är helt värt. Så hörni, jag är helt torr i munnen. Man måste hålla fokus på de här matte 4-proven, det är ju ändå en viss nivå. Men jag hoppas att ni tycker att det här hjälper er, och jag önskar stort lycka till om ni nu kommer skriva det nationella provet. Så ses vi förmodligen i en annan video. Glöm inte att likea och subscriba, så tackar jag för mig. Over and out. Hej då.